Hejsan allihopa, välkommen tillbaka till en video. Om ni undrar varför jag ser ut här med vinterjacka och mössa, det är faktiskt det är snö i april, om ni kan se. Som man ser bak. Alltså det är snö nu. Alltså det är inte klokt att det är snö i april. Alltså det är riktigt ruskigt väder. Alltså kan det inte vara vår väder nu? Nu saknar jag våren. Alltså det är inget kul väder direkt. Men jag går till era synsväg i det här snövädret. Ja, det är inte kul. Nej. Ja, så är det. Alltså, kan inte det här vädret bestämmas nu? Kan inte det vara sol och värme istället? Kunna gå med min höstjacka istället? Det är med kofta och hoodie. Ska jag gå med min vita hoodie, ja. Men det blir inte så. Som att det är sånt här kaosväder ni ser. Och alltså, det är inte ens kul. Nej, alltså ni ser. Det snöar, guys. Det är inte kul. Nej, vi får hoppas vädret blir bättre, säg. Ja, det kan inte vara sånt här väder. Nu är det ju april. Ja, så är det. Vi får hoppas vädret blir bättre, säg. Ja. Wow, vad det snö. Ja, det är fint, men nu tycker jag det kan vara lite vårkänsla i hela. Det var kul att göra vintervideos, men nu får det faktiskt vara slut. Fast det är ju aprilväder där. Om ni inte visste, guys. Så det är aprilväder just nu. April kan både vara sommar. Och det är inte förra året sen här tiden. Alltså var det jävligt skönt väder då. Oj, varför jag luvan på mig det? För att det snöar så galet just nu. Sen är det samtidigt varmt inne. Det är bara för det är så en ryslig kall dag. Ja. Ja. Det är nog inte sista gången heller. Ni. Ja, sen kan vi göra en video när vi kommer in till lägenheten på Raskensväg. Kan jag filma utanför fönstret där ni... Ni kommer att fatta om jag gör en sån video. Man filmar inne. Och så är det snö. Ja, så är det. Alltså jag snö på min jacka. Alltså så det är inte klokt. Och snart ska del 2 komma. Det här går till Raskensväg. Ja, det är inte kul nu. Nej. Det är otroligt dåligt väder. Gillar snön, men nu tycker jag det kan vara lite... Det här är inte vår, det är ju vinter. Alltså, ni ser. Ja, det är inte klokt. Nej. Ja, så är det. Och sen är det regnigt också lite. Jag kan ta av mig luva, men... Nu kanske jag blir... mer kall. Jag får fast vädret bättre sig. Alltså inte fiskmås, jag hatar dem. Ja. De kan väl inte attackera nu när jag har luvan på mig. Min jacka, det går inte, det är lite svårare. Ja, men då kommer det två väldigt snabbt med deras. Så jag gillar att renovera, springa och dela. Glöm inte bort att ni är bäst. Hejdå!